Igår så kom vi typ så här jättesent. Och så fick vi fälla upp tälten och sen kunde jag nästan inte gå någonstans för jag var så trött. Idag när vi vaknade så började vi äta gröt. Sen så hade vi samling och så berättade de om vilka vad vi skulle bygga och så här. Så började de med grupper. Så fick vi göra den där porten där borta. Ni ser den där porten med alla snören och det. Åsa, lyssna, kom. Var ligger biblioteket, frågat kom. Långt västerut mot navet, precis bredvid den stora kåta. Kom. Jag hoppas att jag kommer in. Klasset. Just nu ska vi provbaka spettkakor som vi sen ska sälja i kaféet. I tältet bredvid ska de servera internationell mat. Så blir det skånsk fika hos oss. Slaskgrupp. Han gör en fin slaskgrupp. Vi håller då på att gräva en slaskgrupp. Och vi planerar att den ska vara ungefär 1,70 djup. Bara för att det är skoj. Och vi har liksom lite rekord att slå för att de förra seniorerna, de höll alltid på att gräva jättedjupa gropar. Och de var ju nere på en 2 meter, va? Så vi tänkte kanske inte riktigt så djupt, men nästan. Lite väg där borta nu. Till Södra torget för att lämna ut våra sjukvårdsväskor så att vi kan köra igång våra spontana aktiviteter på säkert sätt, helt enkelt. Jag har åkt med kåren så många gånger med mina scouter så jag tänkte att det var dags att testa något annat. Och som funktionär får man ju se lite andra saker och sitta med och planera långt innan och vara här 2 veckor istället för en bara. Seniorkompisar och några andra har hjälpt till att bygga. Här har vi så vi kan hissa upp fotfänlyktor. Och även inne i den har vi fotfänlyktor. Så när det är mörkt så kan man hitta lite hit. Vi tänkte väl också att vi vill ha någonting man kunde stå och gå uppe på. Så att man ser rätt långt här uppe. Jag tycker det är skönt att man liksom har så här delar byar. Så man verkligen får träffa andra på ett sånt här stort läge när man har liksom chansen att göra det. Jag tror det är en bra källa till nya vänner. Is too expensive. Buy salmon is very expensive, so I don't know how to cook it. I invent my recipe. Uh,
Ja, faktiskt. Ja. Det finns en kastrull med potatis till, så att det är bara att äta. In Costa Rica, my father start with a group. He start with a group, and our group had 14 years to be founded. So I am the second generation, and also my son is the third generation. So I love it. I love it. Jag jobbar som elevassistent på en skola, så jag jobbar med barn, men det är en helt annan miljö. Men det är roligt det också, man lär sig nya saker hela tiden, om sig själv framförallt, hur mycket man klarar av. Och samtidigt är det väldigt roligt att höra också när man är ute i skolvärlden, när de får reda på att man är scoutledare. Då tänker de direkt, ja men då fixar hon det. Jag hade aldrig gått in och tagit en klass som jag har gjort nu. Utan utbildning om jag inte hade varit scoutledare. Alltså spontanaktiviteter är ju för att det ska finnas någonting att göra om man vill. Att det ska finnas ställen att mötas på. För det är ju en stor del av lägret, att möten. Kloster var det. Många scouter är väldigt öppna. För nya människor. Och på ett sånt här ställe måste man nästan vara det. Eftersom det är så mycket folk här. Barn är ju framförallt väldigt öppna. De har ju inte de spärrarna. Så man kan ju stanna på ett torg och prata med vilka unga som helst. Leka en lek, sjunga lite. Så här. Så att det är väldigt spontant. Jag kommer börja i patrullskapet nästa år. Egentligen skulle jag vilja göra det nu. För då kommer jag närmare seniorerna. Seniorerna, de har ett speciellt ställe där de har på lägret. Där de får ha tv, spa och så här bubbelpool. Så har de så här mysställen och hängmattor. Men det får inte vi ha, det bara för seniorer. Och så finns det bungee jump, men det är också bara för seniorer. Costaricanerna är så snälla och roliga. De gav oss spel och de har så roliga låtar och så här. Och krokodil är nästan samma sak som på spanska. Det är bara det att man säger cocodrilo istället för krokodil. Drömde om en jättestor, en stad som du sa att du var.
starka vin. Jag känner det är något nytt på gång. Så sjung nu med i vår jingisång. Vår jingisång. Jing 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 jamboree. Jing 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 jamboree. Jing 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 jamboree. Som kommer igen. Jag stannar här. Jag vill inte åka hem. Åka hem. Alla vi som gillar när gänget släpper nu. Jag har varit scout sen höstterminen 00. Båda mina bröder har varit scouter för mig. Jag har haft min ena bror som scoutledare på juniorerna och sen min andra bror på patrullscouterna. Båda mina föräldrar har varit scouter inne. Så att, det ligger väl lite i familjen kan man säga. Ja, vi håller på med vår dagliga aktivitet här. Vi tittar på att dansa och sådär. Det är inte så lätt i början. Alltså vi fick ta kulan, så fick den åka igenom varenda rör. Genom och genom och längre och längre. Och till slut kom vi hit. Men vi förlorade två gånger, men inte så mycket ändå. God morgon. Frukosten är klar. Mm.
Bastian. Och Joel. Vi har vunnit portaltävlingen. Vem var snyggast? Har vi vunnit? Ja, vi vann portaltävlingen. Ja, kolla. Wow. Åh, vattenmannen är med. Läger är så roligt. Jag älskar att vara på läger. Jag skulle vilja vara här mycket längre. Vi ska ha 40 stycken. Det är roligare att vara här än vara hemma, kan man säga. Det är nästan lika roligt, fast mest vill jag vara här. Och det där är känselträdet. Där, i de där lapparna så står det massa känslor. Alla de här har jättemånga personer skrivit på en kupp. Och jag har skrivit kärlek. När de ser ungdomar att de behöver det här. Det är ett annat sätt att leva, just det här med samverkan mellan de här olika grupperna. Jag har inte upplevt att det är någon som får vara utanför i skapet, utan där alla jobbar ihop och löser problemet tillsammans. Det är liksom en grundfilosofi. Skapen som organiserar det här läget här i Jamboreet, som är ändå 20 000 personer. Och ungdomar, och då 18 000 är då ganska unga och dessutom vågar ta ansvaret. Och det är många föräldrar som vågar lämna ut sina ungdomar till skapning, och det tycker jag visar förtroendet. Och det visar då förtroendet att man litar på den ledarskap som de har fått under utvecklingen. Man startar ju när man är liten, och det är ju det som är hela poängen. Man lever med scouting och förståelse för känslor, förståelse och samarbete. Så det måste man försöka utnyttja på bästa sätt. Men vi känner också att vi kan, som nu de senaste åren, att jobba mer med integrationsfrågor som är ett nytt problem i samhället. Och där har vi väldigt goda förutsättningar, tycker jag, för att det gäller att försöka nå de här nya grupperna som inte vi riktigt har nått än, som vi gärna vill nå ut till. Alltså det händer ju ganska mycket inom scoutvärlden just nu. Det blickas ju framåt hela tiden. Förändringar som sker. Vi måste modernisera scouting för att så att vi har några barn att ha. Alltså vi får anpassa oss till verkliga världen. It was on Brownsea Island off the Dorset coast in 1907 that I got together some 20 boys of all sorts, some from Eton and Harrow, some from the East End of London, some country lads and some shop boys, and I mixed them up like plums in a pudding to live together in camp. I år så firar vi 100 års jubileum.
Det är 100 år sedan Baden-Powell hade det första lägret, faktiskt ett experimentläger kallar han det för, på Brownsea Island i Dorset i England. I wanted to see how far the idea would interest the different kinds of lads. And we taught the boys camping, cooking, observation, deduction, woodcraft. Och de genomförde alltså ett veckolångt program där på Brownsea Island. Och mycket av det programmet som de genomförde, ja, vi hittar delar av det faktiskt även i dagens scoutrörelse. So I at once set to work and wrote the handbook Scouting for Boys. Han skrev en bok efter det här läget som heter Scouting for Boys. Och den översattes ganska snabbt till svenska. Jag tror den kom 1910 redan så hade vi den på svenska. And all through the following year, boys were writing to me, telling me how they had started their patrols and troops, and then had got men to come and act as their scoutmasters. Scouting just started itself. Det är mycket som har hänt inom scoutrörelsen. Program har förändrats över tiden och blivit lite mer moderniserade naturligtvis för att passa vårt samhälle. Men vad som framför allt finns kvar det är alltså de metoder som Baden-Powell använder sig av. Arbetet i den lilla gruppen i patrullen, det är det som är kärnan i det hela. For me was to be part of the Carves Row group, to chair and to teach our songs and our games. I think that they enjoy too much and they learn our claps and our songs. Yeah, I think that is the most important thing, yeah. Tack för att ni fick komma hit.
Jag tycker vi gör ett fyrfaldigt svenskt leve för scoutrörelsen. Leve den! Bra! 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 Superkul! Jag tycker verkligen om det här. Allting. Kungen tycker jag.